den 10 maj, alltså 13 dagar innan jag började med denna serien så kallad Musikvideos med 12 vänner, så var jag på en ö så kallad Amundön. Den ligger i södra Göteborg. Men 30 dagar senare, alltså den 9 juni, var det dags igen. Men innan det så måste jag berätta den här skoldagen för att kunna komma fram till det som jag och Noah skulle spela in den dagen. Det började som vanligt. Jag stannade inomhus i min barack och gjorde en TikTok-video när Noah står och kollar på mig och samtidigt hör man hur Hugo K snackar om corona med Douglas och Filip bakom honom. Och sedan säger jag: corona är inte under varandra med ett avstånd. Sitt inte där och kramas. Då säger Douglas: bra, ska det så det ska låta. Men en annan sak som Douglas sa varje dag till mig i slutet av sexan var: visa var skåpet ska stå. Och själva den meningen har jag inte fått ifrån själva Douglas, utan faktiskt från Minecraft. Där sägs det att ocelotter visar creepers var skåpet ska stå. Och det betyder alltså inte att de visar var det ska ställa ett specifikt skåp, utan vem som bestämmer faktiskt. Och på grund av att Jona var creeper och delfin och att Nils var mula och ocelot i Minecraft vid det tillfället, så skulle Nils visa Jona var skåpet skulle stå. Så jag sa det även till honom när han sa något bestämt till Jona. Och en annan mening som kommer från Minecraft, som jag hörde ibland från Albin, var: ge järnet! Och det är ett framsteg i Minecraft. Och betyder lite samma sak som det Douglas sa till mig. Alltså, visa var skåpet ska stå. Men efter en halvtimme snack inne i vår barack, ungefär, så skulle hela sexan tåg iväg med cyklar. Men innan det så fick vi vänta ungefär en halvtimme till innan vi skulle göra det. Och under tiden så körde jag Noah tummekrig. Och jag kunde inte slå honom. Och då sa jag: du klarar nästan alla, Noah. Men då sa han: nej, inte riktigt alla. Jag kan speciellt inte klara Jona alls. Den tidigare dagen hade jag köpt nya kläder. 3 t-shirts, en tröja och en kortarmad skjorta. De kläderna använde jag var och en de sista dagarna i sexan. Och idag var den fjärde sista. Och på t-shirten som jag hade på mig den dagen så var det en massa dinosaurier. Och det såg ut som att den kunde lysa i mörker. Jag testade det, men det kunde den inte. Jag gick och snackade med Jona efter att ha kört tummekrig med Noah. Och berättade allt om t-shirten som jag hade på mig. För han sa att den var fin. Då berättade Jona att hans gamla pyjamas kunde lysa i mörker. Men att han inte har kvar den på grund av sin utväxt. Men då sa jag: amen, sånt hände Jona. Efter en halvtimme snack med sexorna så skulle alla precis cykla iväg. Men problemet var att jag och radioband hade inga cyklar. Och vi har inte ens haft det sedan vi var 10 år gamla. Så min hjälplärare Mikael, alltså det var då jag visste att han hette Mikael Ottosson, fick köra oss till platsen. Men ett annat problem var att till lunch den dagen så skulle hela sexan få pizza. Men jag och radioband gillar inte pizza. Så därför frågade Otto: men killar, vad sägs om vi kör McDonald's drive-in då? Det visste vi inte hur det gick till. Men han berättade för oss hur det gick till. Och det tyckte vi var jättebra. Så det var första gången vi någonsin gjorde en drive-in. Och det blev jättebra. Men när jag kom fram till platsen så insåg jag att destinationen, det var Amundön. Jag blev förvånad. Jag berättade för radioparna Otto att jag redan hade varit där för 30 dagar sedan. Och då skulle vi leta efter en annan hjälplärare, Liam, som hade varit med Isak när han började hos oss. Det tog lite tid, men vi hittade honom. Men sedan hittade vi en annan lärare vid namn Fredrik, som sa att borta vid bergen fanns Max Burö, Cornelis och alla andra. Radioapan och jag sprang dit. Vi var inte ensamma längre. När jag kom upp på berget frågade Douglas och Albin, som hade satt sig på en avsats vid berget, om jag räknade dem som vänner. Och det gjorde jag. Men Hugo K var rädd för att jag skulle ramla ner. Men det sa han inte. Han sa att det var förbjudet att klättra upp där på grund av att det är en häckningsplats för måsar och att det kanske finns unga där uppe som jag inte fick störa. Och då sa han det till och med till lärarna. Men ingen verkade bry sig. När det var dags att äta så gick de 5 coola tjejerna förbi mig för att hitta en bra plats att äta på. Och innan dess var inte Emilia intresserad av någonting enligt mig. Men efter att jag dagen innan sagt: det här är den snyggaste tjejen, så vände hon sig till den goda sidan än just den onda sidan mot mig.
Och det var precis det som hände denna dagen när hon gick förbi min plats och frågade: har du donkenmat med dig? Och jag försökte förklara allt och Emilia lyssnade, men innan jag talade färdigt så bad Svea mig att hålla käften. Men jag tänkte, Oskar, skit i det ordet. Så jag bara började med att äta. Jag var introvert, men radioman var extrovert och satt med Jona och Theodor och... Jag behöver inte räkna upp fler än så. Men precis när jag var tvungen att göra ett ärende så varnade sedan Max Bure och Cornelis att några måsar var på väg att äta min mat. Så jag var tvungen att rusa dit och schasa iväg dem. Och de åt lyckligtvis ingenting av maten. Jag åt upp allt. Men efter att ha varit där 4-5 timmar så skulle jag och Otto köra tillbaka till skolan och leverera några pizzor till lågstadiet på skolan. Och när vi hade gjort det så sprang jag snabbt tillbaka. Om ni undrar varför jag inte räknade upp radioapan, så var det för att han kom på att han kunde sitta på pakethållaren till Jonas cykel. Men när jag var tillbaka så väntade jag på Fager som vanligt, för att han och jag skulle spela in den 17:e musikvideon med Dimmerin 47s låt Jetstream. Men när jag frågade en kille som heter Nathan, så sa han att Emil i C-klassen hade följt med Noah hem. Och då snappade jag till Noah. Men Noah sa att jag skulle ta och kolla på Shrek, för att han tyckte det var en så bra film, och för att han ville inte spela in den musikvideon då, för det jag hade gjort mot hans maneter som han hade samlat på ön. Jag kommer inte ihåg vad han kallade dem, men bara för att fokusera sig lättare ifrån det så tog han Emil hem till sig. Så han sa, kan vi inte göra det någon annan dag istället? Men då berättade jag allvaret för honom, och då blev Noah verkligen chockad efter att ha lyssnat på allt så tydligt som möjligt. Så han körde ut Emil och tvingade honom att gå hem. Och istället skulle han vänta på mig. Och när jag kom så satte vi äntligen igång.
Och då kommer 6 frågor ställa sig till dig den här gången. Var fick du tag i alla de här sakerna? Och varför just dem? Hur såg omgivningen ut omkring er när ni testade de 4 sista grejerna? Hur mycket vägde X43? Vart störtade den? Och vad gjorde ni med alla grejerna efter inspelningen? Här kommer svaren. 1. De hade skapats av några från mitt gäng, men jag var inte med på grund av att jag redigerade min tidigare musikvideo när de gjorde grejerna. Men det som skapade grejerna var Radioapan, Jona, Theodor och Nils. Så det hade alltså Radioapans bil med sig hela tiden. Och vid halvvägs avklarad utrustning så var det dags att äta middag. Så det parkerade på en McDonald's vid Jönköping. Så Radioapan kallade den här dagen för McDonald's-dagen. Och efter att ha ätit så fortsatte de med grejerna. Och när de hade kommit hem vid allt avklarat var klockan 20.30. Så Radioapan fick skjutsa hem sina vänner och körde sedan hem till sig och somnade. 2. På den tiden tittade jag mycket på Raygarv Comparisons video om fartjämförelser. Titta på det här racet. Som ni ser så är alla grejerna på den här bilden med i videon. Men jag la inte med airbussen och ljudet. Så de kan jag räkna bort om ni vill veta hur grejerna såg ut. Ni kan till och med söka dem på internet för att få fram mer information. 3. Bromsraketen var en liten bit ifrån där jag och Noah landade med Blackbird-planet. Geväret fanns i raketen, så vi tog det först. Men sedan förde jag iväg raketen och lyckades komma med. Och vi landade nära Värnamo. Och där fanns X-15-farkosten. Och den var väldigt liten, men vi lyckades få igång den. Och vi landade vid Växjö. Och där fanns raketsläden. Men den åkte inte. Den är ingen luftfarkost, utan den åker på ett spår. Men vi lade inte på ett spår, på grund av att det skulle vara tåg i vägen. Så istället stod vi där bara i en minut och gick sedan av. Och så klippte jag ut oss när vi står på den och la in en green screen video på hur omgivningen ser ut bakom den riktiga när den åker. Så att det faktiskt skulle se ut som om vi åkte den. Men på samma ställe fanns också X43. Och den fick vi också igång. 4. Den vägde 808 gram. Och vi vägde flera kilo. Så den störtade efter några minuter vi varit på den. Utan att det skulle spela någon roll var vi landade. Om vi inte landade vid kamerorna så fick vi gå till kamerorna. Och göra vår sista scen där. Och vi landade ju rätt. 5. Den landade på en av åkrarna på andra sidan vägen. Vi såg den inte i videon bara. Och sist men inte minst, 6. Den enda grejen som var hemma hos oss i Önnered var Thrust SSC-bilen. Och den hade vi lämnat vid Skaftö. Men jag vet inte vad som hände med alla grejerna. För de ser jag inte längre. Vi gjorde alltså ingenting, utan lät dem bara vara kvar.